Hej! Nu blir det flera linjer i ett koordinatsystem. Och den här gången så visar jag endast med hjälp att du använder formen. Formen för linjen var ju y eller f av x, kom ihåg det samma sak, är lika med kx plus b. Där det här b står för var linjen skär y-axeln, det vill säga den här konstanten säger var skär linjen y-axeln. Det som står efter x och det som står framför x, det här k, är riktningskoefficient. Berättar alltså hur mycket linjen lutar. Tre stycken ska vi rita ut. Den första, f av x är lika med minus ett halvt x. F av x är ju samma sak som y, alltså att y är lika med minus ett halvt x. Då börjar man alltså med skärningspunkten med y-axeln. Här finns ingenting här efter. Och här ingenting efter så står det i princip plus 0. Det vill säga den här linjen går genom origo, alltså genom 0. Så den skär y-axeln i 0. Håll din penna kvar där så går du ett steg till höger. Och det som står framför x minus ett halvt. Minus betyder att du ska gå neråt och du går neråt ett halvt steg där. Men nu är det svårt att säga var exakt är det här ett halvt. Men om jag igen går ett steg till höger och går neråt ett halvt steg så då kommer jag till en skärningspunkt där mellan de här rutfälterna. Så alltså ett steg till höger, ett halvt steg ner, ett steg till höger, ett halvt steg ner och där igen följande. Då har jag tre punkter där på linjen som hjälper mig att rita den. Så kollar jag på andra sidan att jag får samma lutning där hela tiden. Den går med ett halvt neråt. Sådär. Och så skriver du f av x är lika med minus ett halvt x. Det var den första. Sen kommer de här två specialfallen. Det vill säga f av x eller y är lika med 2. Här finns ingen x-konstant, x-variabel överhuvudtaget, utan bara den här konstanten b som är 2. Det blir alltså att y ska hela tiden vara lika med 2. Där är y2, där är y2, där är y2. Alla de här ställena här är y2. Oberoende vad x är så är y hela tiden lika med 2. Alltså den linjen ser ut så där. Det vill säga den där linjen är parallell med x-axeln. Det vill säga f av x är lika med 2. Här är y-koordinaten hela tiden 2 på alla ställen där. Den följande. Där står att x ska vara lika med minus 1 hela tiden. Det vill säga inte av den här formen utan det står att x ska hela tiden vara lika med minus 1. Här är x minus 1. Här är x minus 1. Där uppe är x minus 1. Här är x minus 1. Alla ställen på den här linjen så är x minus 1. Alltså den linjen ser ut så här. Den är parallell med y-axeln. Alltså x är lika med minus 1. Så det här var lite specialfall. Lycka till med att rita ut dem.